Börja välja siffra först. Yngst. Börja. Är det jag? Mm. jag känner mig som farbror. Tre. Vi kollar på kontrean där. Maj. Var? Mm. Finns det den? Den finns den. Okay. Jaha, finns. Mm. ja, du var ju förvånad. All right. Mi. Okej. Nej. Nu sker det som vi aldrig trodde skulle ske i Så ska det låta. Turn around. Every now and then I get a little bit lonely that you're never coming round. Turn around. Every now and then I get a little bit tired from listening to the sound of my tears. Turn around. Every now and then I get a little bit nervous that the best of all the years have gone by. Turn around. Every now and then I get a little terrified, but then I see the look in your eyes. Turn around, bright eyes. Every now and then I fall apart. Turn around, bright eyes. Every now and then I fall apart. And I need you now tonight. And I need you more than ever. And if you only hold me tight, nothing I can do to total eclipse of the heart. Tack ska ni ha för ikväll. De är tillbaka. Alltså, det är så få som kan slutet på den låten just med det här extra. Ja, nej, men, och det var helt Marika när du sa nu ska du få se något som du aldrig har sett. Jag tänkte ja. Men det här har man aldrig sett förut. Men vilken kraft, vilka känslor ni förmedlar. Tack ska du ha, jag måste bara säga att... Nej, men jag skulle säga att du väger mindre än Old Spice. Tack. Väldigt bra. Och det är bara på ett ord med två bokstäver. Wow, snyggt. Ni får poäng för det. Ni får ett poäng för det. Ni får ett poäng för det. Ja, ni får poäng för det. Nej, jag kunde inte låta bli. Det var för starkt. Alltså det där kan man inte göra och sen gå tomhänt därifrån. Nej, det går inte. Nej, det brukar jag alltid säga. Då får man välja en siffra till.